Du lyssnar på hårdrockstugg. Du har hårdrockstugg i lurarna. Ja, du hör vad de säger. Det är hårdrockstugg du lyssnar på. Avsnittet är nummer 8 i ordningen. Och bandet för dagen är 80-talsgänget Alien. Let's do it. Let's go. Låt oss nörda ner oss fullständigt i detta fantastiska band. Men innan vi kör igång tänkte jag göra klart att det kommer läggas främst fokus på bandets debutplatta. Och jag kommer utgå mycket utifrån bandets skapare och gitarrist Tony Borg. I vilken ände ska vi börja då? Ja, jag tänkte att vi börjar i Tony Borgs liv och går igenom lite hans väg till bandet Alien. Vi kan då börja med att slå fast att Alien absolut inte var Tonys första band. Utan Tony var redan en rutinerad musiker när Alien drogs igång. Tonys karriär inom musiken börjar när han är 16-17 år och lyckas sälja en MC. Och istället köpa en Ibanez-gitarr. En story som påminner lite om en episod i mitt eget spelande. Då jag fick fatt i min Gibson Thunderbird efter att ha sålt min gamla moped Yamaha Neos. Och då för de pengarna köpt en splitterny fin Gibson Thunderbird. Men nog om mig och tillbaka till Tony. När jag nu hade den här Ibanez-guran så gjorde han som så många andra på den här nivån att han spelade jämt och ständigt, tränade. Och det var då mycket blues som han spelade. Tony kom också med i bandet Vicky Wacky som hade kontrakt med CBS och spelade mycket utomlands. Tony kom sedan med i bandet Dolce Vita och var även med något år i IF Band, för många kända från dokumentären Så jävla metal. Men det var ju även ett band som var ganska på G, framförallt i England. Gällande vilken genre Tony befann sig i så var det här lite flytande. Och han spelade exempelvis country och var kapellmästare i bandet Lone Star, som kompade egentligen alla artister som kom till stan där. Carola exempelvis. Vi kan ju nämna att Tony bodde och är från Göteborg, om det har undgått någon. Så vi vet vilken stad vi snackar om här. Tony var även för en kort tid med i ett dansband och därefter även med och kompade Lill-Babs. Tony kände dock att det här inte var vad man ville göra hela livet eller liksom ens på sikt, det här med att kompa andra. När han kände att han ville göra något eget, att han ville dra igång något eget band. Och det bestämmer han sig för att göra i det här läget. Och det är ju egentligen, det egentligen är i någon form av Tony Borg Group jämförbart med Michael Schenker Group. Men ja, det finns ett arbetsnamn på projektet, men bolaget som Tony har kontakt med tycker arbetsnamnet är för dåligt. Vilket gör att namnet istället blir Alien. Och var kommer då det här bandnamnet ifrån? Ja, det var en väldigt Stockholmscentrerad bransch. Det är väl nu också egentligen, även om det är på ett annat sätt idag. Och ja, grabbarna var ju från Göteborg. Så de kände sig lite som aliens i den här branschen. Utomjordingar i Stockholmscentralisationen. Vilka var då grabbarna? Vilka var det som Tony Borg fick med i det här projektet? Ja, vi har trummisen Tobbe som Tony hade spelat ihop med mycket tidigare. Tony bodde också under en period ihop med syrran till den här Tobbe och lärde känna honom den vägen. Tobbes fulla artistnamn är för övrigt Toby Tarak, men vi kommer att benämna honom som Tobbe i den här podden. Dessa båda jobbade hårt med att hitta folk till sitt band,
Man hade bland annat annonser ute i musiktidningar i England och höll också auditions i England. Men man bestämde sig för att inte bygga ihop ett brittiskt band utan snarare använda sig av musiker från Sverige. Men vilka kom då med i bandet? Vilka var man bestämde sig att teama upp med och verkligen satsa på? Ja, vi hade från början sångaren Hans Gislason som var med i bandet från 86 till 87. Men därefter lämnade och ersattes av Jim Jihed som kommer att bli bandets sångare. Jim var någon som Tony kände, hade jobbat ihop med tidigare och som då fick frågan om att gå med i Alien när hans gamla band då sprack. Och då bestämde sig Jim för att ta den här chansen och satsa på en karriär med Alien och Tony. Då Tony och bandet ville göra någonting i stil med Journey och Foreigner var det även på sin plats att ta in en keyboardist och använda sig av det instrumentet. Och den här platsen som keyboardist i Alien gick till Jimmy Vandroff. Så då återstår bara en till plats att fylla här, platsen som Basilusk, basist här i Alien. Och den här platsen gick till Ken Sandin, tidigare Swedish Erotica. Och den här snubben fick Tony nys om via sin vän Magnus Ax, a.k.a. Manco, som spelade i Swedish Erotica. Så på den vägen är det med Ken Sandin som blev basist i bandet. Ska vi sätta lite tidsperspektiv på det här så är det 1986 som bandet kommer igång. Men det är 1987 som man börjar repa och verkligen komma igång med bandet på allvar. Även om man spelar in två singlar i Studio Bohus i december 1986. Låtarna Headstrong och I'll Survive. När jag pratar med Tony får jag dock uppfattningen att han mest ser detta som demos som bandet gjorde för att man skulle ha någonting att köra under tiden. Och man fick här hjälp av en dansare som Tony hade lärt känna under Lillbabs-tiden. Och han hjälper då till med texter till de här låtarna. Jag tänkte även här passa på att dra en liten story från Lillbabs-tiden. Då alla som jobbade med Lillbabs här efter sista gigget fick en varsin stor 3-liters ölflaska. Men de här var ju inte så lätta att få med sig så det blev som så att Tony fick ett flertal, han fick inte bara sin egen så att säga. Och de här gav han då till grabbarna Alien, en liten julklapp så där. Alien blev också signade av bolaget Virgin som verkligen trodde på det här bandet. Så pass mycket att man faktiskt gjorde en ändring av kontraktet så att det blev en världsomspännande deal. VD:n för Virgin var också gammal DJ och hade således ett stort lager på låtar tillgängligt. Och han tog då fram en låt som man menar att den här har aldrig slagit i Sverige. Kanske skulle det kunna vara någonting för er att prova att spela in. Och det var då en låt skriven av bröderna Gibb. Ni vet, pojkarna från Bee Gees. Men framförd av gruppen Marbles under 60-talet. Och ja, vad var det här för låt? En del vet säkert vilken jag pratar om här. Låten heter Only One Woman. Och i slutet av 87 så spelade bandet in den här i Polarstudion. De har jobbat tillsammans med producenten Mark Dernley. Som tidigare arbetat med bland andra AC/DC och Def Leppard. Alien spelade inte in låten exakt likadant som den tidigare låtit med Marbles. Utan man ändrade exempelvis takten. Originalet här är ju i 3-takt. Men det kände inte Tony eller Alien att skulle passa deras version. Så det gjorde man om. Den här låten släpptes som singel och man hade då också med en B-sida, Somewhere Out There, som var helt instrumental. Den här singeln kommer vi återkomma till ganska snart. För övrigt bodde hela bandet ihop i en etta här i närheten av studion när man spelade in den här.
Man bodde då hos Tonys nuvarande fru som hade den här ettan i närheten av Polarstudion. Mark Dernley, som sagt, producent. Han förenklade mycket grejer i hur det skulle låta. Och Tony minns honom som en skön typ. En schysst snubbe helt enkelt. Det var även under den här tiden som Tony lärde känna den kände svensk gitarristen Janne Schaffer. Vi ska gå vidare i bandets historia. Och man kommer nu att få spela in en fullängdare, sin första fullängdare. Och det gör man i januari-februari här 1988. Och något som sticker ut lite gentemot de allra flesta inspelningar jag pratat om innan i den här podden är att man fick möjligheten att åka till Los Angeles och göra det här. Och hur var då det här möjligt? Det är ändå debutplattan för ett band. Visserligen ett band som Virgin tror mycket på. Men en av förklaringarna är att dollarkursen låg väldigt bra just nu. Det var inte så dyrt att åka till USA och leva som svensk i det här läget. Och ja, bandet åkte över till Los Angeles för att spela in sin platta. Och det gör man i en klassisk studio, nämligen Sound City. En studio som tyvärr lades ner för bara något år sedan. Bandet bodde under ett antal månader i USA när man spelade in den här plattan. Och ja, USA var mycket som bandet hade förväntat sig i hur det skulle se ut och själva stilen. Och när man var här då passade man på att verkligen köpa mycket grejer. Tony minns att han köpte väldigt mycket gitarrprylar exempelvis. Samtidigt som han verkligen övade hur mycket som helst inför den här inspelningen. Bandet tog alltså det här väldigt seriöst. Och gick inte riktigt in i den här barnig godisaffärstilen som det är lätt att göra för ett ungt band som befinner sig i en stad som Los Angeles. Så den nivå av festande som vi egentligen snackar om är lite häng vid poolen och någon öl vid poolen. Så mycket hårdare festande än så är det egentligen inte fråga om under den här tiden. Under den här tiden hade bandet knappt någon kontakt alls med Sverige. Det var ju en helt annan tid, inget Facebook, Twitter och bla bla bla. Utan det var väldigt dyrt att ringa hem, det kostade multum. Så man hade väldigt lite kontakt. Däremot fick man via ett fax från skivbolaget reda på att Only One Woman, som först hade misslyckats att ta sig in på trackslistan i Sverige, sedan hade lyckats med det och spelats massor och då kommit upp som etta så småningom. Så det här hände alltså egentligen utan att bandet märkte av det mer än att man fick reda på det från bolaget. Även B-sidan, Somewhere Out There, den instrumentala låten, lyckades hamna på en topplista här för instrumentallåtar och lyckades då ta första platsen på den här. Själva plattan då som man håller på att spela in i Sound City, den kom att bestå av följande låtar: Brave New Love, Tears Don't Put Out The Fire, Go Easy, I've Been Waiting, Jamie Remember, Feel My Love, Only One Woman, Wings of Fire, Dying By The Golden Rule, Touch My Fire, Dreamer och avslutningsvis Mirror. Plattan producerades av Chris Minto och han hade då lite hjälp med produktionen av sången av Pam Barlow och Janet Minto. Gällande låtmaterialet, låtarna som jag alldeles nyss raddade upp där, så är det så att ett antal kommer från bandet och är skrivna av bandet själva, medan producenten hade med sig ett antal av de här som han tänkte att kunde passa väldigt bra om bandet gjorde och som skulle kunna höja skivan ytterligare ett snäpp. Tony tycker att det här var en bra idé att få in lite låtar utifrån eftersom det kunde få mer bredd till plattan. Annars menar han att det lätt hade kunnat låta väldigt lika. Låtarna hade blivit väldigt lika varandra. Och det här tillskottet utifrån var då till bandets fördel, menar Tony.
tittar vi vilka låtar som var egenskrivna, så har vi I've Been Waiting, som är en av Tonys stora favoriter från den här plattan, vilken vars text då handlar om att vara musiker, att man väntar på sin chans helt enkelt. Jeremy Remember, också en egen låt. Feel My Love, också en egen. Såväl som trion Touch By Fire, Dreamer och avslutande Mirror. Vars text för övrigt handlar om Jim själv. Han har skrivit den ganska självbiografiskt. Övriga låtar då? Ja, Only One Woman var ju som tidigare nämnts en cover. Annars har vi Brave New Love som var producentens låt. Vi har Tears Don't Put Out The Fire, en låt som Tony också tycker mycket om och som senare släpptes på singel. Vi har Wings of Fire, en låt som han fick då från producenten. Tony kan dock inte idag förstå varför man tog med den här. Han tycker att det är ett svagare spår på den här plattan. Vi har även Go Easy, glömde jag nämna, sett till att jag har dragit dem i ordning på plattan tidigare. Också från producenten då. Vi har Dying by the Golden Rule, som också kommer från producenten således. Så det är en mix av låtar från producenten, från låtskrivare utifrån och låtar skrivna av bandet själva. Dock arbetade bandet och låtskrivarna tillsammans i studion med de här låtarna, vilket fick till följd att Alien färgade de låtar som kommit från producenten och låtskrivaren var med och färgade Aliens egna låtar. Vilka låtskrivare för övrigt? Ja, vi kan ju nämna några som var med här. Pat Reagan, Brad Bailey, Pam Barlow. Ja, det är ett antal. Vi har ju det här paret Minto också. Chris och Janet Minto som bidrar. Jag kan ju bjuda lite på mina åsikter om låtarna på den här plattan också. Och jag tycker att den här är helt gjuten verkligen. Ja, det är svårt att ranka liksom vilken som är den bästa som spelats in av ett svenskt band. Men jag tycker verkligen det här är en av kandidaterna. En av de nominerade så att säga. En kanonskiva rakt igenom. Men ska jag välja några favoriter så är jag väldigt svag för Dreamer. En lite oförtjänt bortglömd låt. Dying by the Golden Rule och Go Easy har riktigt schyssta melodier och schysst drag också. Hela plattan bra som sagt, men ja, det här är väl lite mina favoriter. Om jag i alla fall får sticka till Feel My Love också. Också en superlåt. Tittar vi omslaget så har vi ett målat omslag signerat Anders Holmberg som föreställer någon form av vinterlandskap med stjärnor som lyser i fjärran och något slags berg med vattenfall i förgrunden. Det är även någonting som flyger upp mot det här berget. Det är svårt att se vad det är exakt. Det ser ut som någon slags tallrikar så. Men det är lite samma sväng som fåglarna gör på Europe's Wings of Tomorrow. Så där kan man kanske se en liten parallell. Så Wings of Tomorrow, för övrigt en annan stor favoritskiva hos poddaren i fråga här. Tittar vi på baksidan av plattan så hittar vi bandmedlemmarna i varsin rektangulär ruta. Och ja, de ser ju väldigt 80-tal ut. Det är genuina pudelrockare det här. Jag vet inte om alla ser så nödvändigtvis hårdrock ut däremot. 80s är det definitivt. Men tittar vi bilden på Jim Jihed, skulle vi dra den på ett omslag och liksom släppa så tror jag inte man nödvändigtvis ser direkt att det är frågan om rock. Det skulle kunna vara en popsångare från 80-talet också. No disrespect to Jim där givetvis. Men ja, bandets framtoning är inte i stil med Judas Priest. Utan det är AOR, väldigt 80s. Zebra och leopardjackor istället för skinnjackor helt enkelt. Bakgrundssången på plattan står låtskrivarna Pam Barlow och Janet Minto för.
Även om han också har använt Jim Jihed även i bakgrundssången. Det finns även inslag av sång från Lorraine Frisora. Efter man blivit klar med den här inspelningen och återvänt till Sverige börjar bandet turnera väldigt mycket. Dels i Sverige. Man gör exempelvis 70 gig på 90 dagar under sommaren där. Intensivt turnerande. Man är även över i England och spelar. Det är främst fråga om folkparker som så många gånger förut i min podd handlar om en folkparksturné här. Även om Tony betonar att det här var lite av slutet på folkparkssvängen. Den var ju, trots att det var väldigt populärt att gå och se band i folkparkerna, så var det så känsligt för vädret. Ett ordentligt regn kunde innebära jättelite folk och det small ju hårt ekonomiskt för arrangörerna här. Själva turnén minns inte heller Tony som något extravagant festande, utan visst det blev några bärs då och då efter spelningar, men han minns hemskt att han var trött hela tiden. Man skulle upp tidigt dagen efter för att åka till nästa gig helt enkelt. Man var ett stort gäng på 10-12 personer som åkte runt, och Tony minns bland annat att man hade en tjej som skötte ljuset, någonting som var ganska unikt på den här tiden. Jag tänkte även bjuda på något turnéminne från den här tiden. Och det var ett tillfälle bandet åkte runt i en postbuss, blev senare en egen van. Och man hade spelat i Dalarna någonstans, Tony minns inte exakt vart det var fråga om. Och då hade bilen man åkte i pajat och alla grejer man hade liksom blev strandade. Och man hade ganska bråttom till ett gig i Göteborg, vilket ledde till att det fick komma en ny van och hämta upp bandet. Den hade då åkt från Göteborg. Det blev att man blev hämtade, åkte ner, skulle spela på Liseberg då. Och man var där blott 15 minuter innan gigget skulle starta. Och det här var även tillfället och Tony egentligen märkte att bandet hade fått ett starkt gensvar och genomslag i Göteborg då det var 15 000 pers i publiken. Man fick även ta emot guldskivor vid det här tillfället. En annan story vi kan bjuda på från den här turnén är att sångaren Jim var väldigt mån om sin fysik. Han ville vara i bra form. Och ofta var det så att bandet släppte av honom cirka 2 mil innan gigget så att han skulle få springa sista biten. Hurtigt och bra, starkt jobbat där Jim. Bandets hårda arbete kom dock att bli väldigt mycket för Jim som precis hade fått barn i det här läget. Han hade ofta med sin fru och barn på turné också, berättade Tony. Men ja, att han precis hade fått barn och kanske ville satsa på familjen mer gjorde att han bad banden om att man skulle ta ett break för att han skulle kunna komma ikapp så att säga i livet. Tony berättar att bandet inte kunde gå med på det här breaket utan man ville då gå vidare. Något han dock ångrar idag och säger att med facit i hand hade han nog velat vänta på Jim och starta upp igen när Jim var redo så att säga. Detta resulterade då i att Tony formade ett nytt Alien och spelade in plattan Shifting Gear 1990. Som Tony ser det så var det egentligen en platta som han och den före detta Madison och von Rosen frontmannen Pete Sandberg gjorde ihop. Det var inte riktigt en Alien-platta på det sättet kände Tony. Övriga musiker på den här plattan har vi keyboardspelaren Bert Andersson samt trummisen Imre Duan som tidigare figurerat i Dawn Patrol och Snowstorm. Basen, den står Tony själv för på den här plattan. Men när det var dags att ut och lira live så valde man att ta in dåvarande Conny Sundqvist, nuvarande Conny Payne från Madison. Hoppas du fortfarande lyssnar på podden Conny. I så fall, tja! På den här plattan var även Göran Edman
Ja, honom känner ni väl till vid det här laget om ni har följt den här podden. Madison-sångare, senare John Norum och Yngwie Malmsteen. Vi kan väl även blicka tillbaka och minnas att den första plattan släpptes igen, en internationell version. Då man gjorde lite ändringar i mixning samt tog med lite nya låtar. The Air That I Breathe och Now Love, då Pete Sandberg var med på sång istället för Jim Jihed. Men från den här andra plattan Shifting Gear, tillbaka till den så att säga, därifrån släppte man också singlarna Angel Eyes och Turn on the Radio. Själva plattan då, Shifting Gear, ja, det ska väl erkännas att jag inte lyssnat alls lika mycket på den här som på debuten. Men det är schysst musik, det är bra melodisk rock liksom, AOR. Men för mig är ju Alien liksom Jim Jihed på sång, så det känns inte som att det riktigt blir samma grej. Och det vet jag Tony tog upp även när vi, eller ja, han tog upp det när vi pratade om den här plattan. Det vill säga att det var väldigt svårt för Pete Sandberg att komma in här i bandet, att han blev inte riktigt bekväm med rollen själv heller. Efter den här plattan turnerade bandet på och 1994 släppte man nästa platta Crash, varefter man avslutar projektet Alien egentligen. Och det kommer dröja strax över 10 år innan någonting Alien, någonting med bandnamnet Alien ser dagens ljus igen. Året var då 2005 och det var egentligen så att Tony Borg hade skrivit ihop ett antal låtar och hörde då av sig till sin gamle bandpolare Jimmy Jihed om han kunde sjunga på de här. Jim, som sedan senast han var med i bandet, nu 1990 släppte sin soloskiva Jim. Han hade således en solokarriär under den tiden han var borta. Och han var även 1991 med i Melodifestivalen med låten Kommer du ihåg mig? Ja, denna Jim, han säger ja till att sjunga på de här låtarna. Och ja, några som får upp ögonen för den här plattan är det italienska AOR-inriktade bolaget Frontiers Records. Och det blir således en Alien-platta av det här, fast det inte alls är tanken från början. Och ja, utav de gamla medlemmarna, originalmedlemmarna, så är det bara Tony och Jim som är med och gör den här. Vilket faktiskt resulterar i att de gamla medlemmarna blir lite stötta och undrar varför de inte var tillfrågade alls inför den här comebacken. Men som sagt, det är inte liksom tänkt att det skulle bli en Alien av det här från början. Namnet på denna platta blev Dark Eyes och det ledde till ett fåtal spelningar efteråt. Men återföreningen blev väldigt kortvarig här och det lades ner ganska fort igen. Några år senare, närmare bestämt 2010, bestämmer man sig dock för att träffas alla gamla medlemmar. Man går då på Hard Rock Café och märker att man klickar väldigt bra fortfarande om man vill göra en satsning på en återförening med originalgänget. Detta resulterar i ett antal spelningar och 2014 ser den senaste plattan också dagens ljus, Eternity. Jag närmar mig slutet av podden, men tänkte att innan jag introducerar en ny fast punkt så tänkte jag dra några små grejer som jag glömde nämna innan. Exempelvis att Jim Jihed också var med i Melodifestivalen 1997 med låten Charlie. Det var frågan om ganska poppiga grejer i båda fallen här. Vi kan även nämna att Tears Don't Put Out the Fire släpptes ju på singel från första plattan där. Och ja, B-sidevalet, det skiftade lite. I Norden var det Dreamer och i Japan var det Jamie Remember. I Australien var det Now Love. Sen vill jag även nämna att första plattans producent Chris Minto även jobbat med stora akter som Pat Benatar, Rick Springfield och Kiss. Två låtar från den här plattan,
Feel My Love och Brave New Love är också med i en remake av The Blob, en gammal sci-fi-rulle från 50-talet. Men en ny fast punkt, sa jag. Yes, i dessa Sweden Rock-tider. Festivalen pågår ju för fullt nu medan jag spelar in här. Jag är inte alls avis på er som är där. Sarkasm. Så tänkte jag bjuda på den nya fasta punkten Blandbandet. Där jag kommer att presentera ett mixtape som jag skulle rekommendera. Jag sätter här ett litet sommartema på detta mixtape. Och när det kommer till sommar så tycker jag AOR är perfekt att tillämpa på denna årstid. Och för yngre lyssnare, aka många lyssnare i min egen ålder, så Blandband, det var någonting i stil med 80-talets version av en Spotify-playlist. Mitt blandband innehåller 10 låtar och här kommer de. Jag tänker mig först Naked, Victoria Avenue, AOR-projektet med bland andra Tony Borg och Connie Payne. Båda har figurerat i Alien och Tony är ju skaparen av Alien till och med. Därefter tänker jag att man följer upp med Alien-låten Dreamer. Och därefter Dakota, Runaway. Ett lite okändare band från staterna, men ack så bra. Därefter bandet Captain Blackbeard med låten Take Me to the City. Hur bra som helst, kolla in, ta med på ert blandband. Därefter Michael Bolton, You Wouldn't Know Love. Foreigner, Heart Turns to Stone. Survivor, Desperate Dreams. Dakota igen, Heaven or Hell. Dare, Into the Fire. Och avslutningsvis tänker jag mig bandet China med låten Sign in the Sky. Det var mitt blandband. Hör gärna av er via kommentarerna med åsikter om det och åsikter om avsnittet i stort. Jättekul att höra och jag svarar på allt som sagt. Det är också slutet på mitt avsnitt om Alien och jag tänkte avsluta med en liten egen version av en bit av en av bandets låtar. Dreamer, you're a dreamer girl. Dreamer, it's time to face the world. Dreamer, we've got a fighting chance. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Keep on rockin'.